Hej och välkommen. Det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom exempelprov som man kan hitta på nätet då. Det är nationellt prov. Den här gången så går jag igenom matematik 1C. Jag ska börja med uppgift nummer 1 som man hittar i del B. Sen fortsätter jag bara. Så häng med om ni behöver lite hjälp så kanske ni kan hitta de uppgifterna här i en och samma playlist då. Okay, vi börjar med uppgift 2, 1, menade jag, inte 2 direkt. Uppgift 1, 42. Sen är skrifttalet 42 som en produkt av primtal. Så primfaktorisering heter det ju, ja, som ni har gjort. Så har vi 42. Om vi faktoriserar den 6 och 7, och sen 6 är inte primtal. Så har vi ju 2 och 3. Och då kan vi inte göra mer. Så 2 multiplicerar med 3 multiplicerar med